Det är här på en institution i Texas som den organiserade misshandeln av handikappade har pågått över ett år enligt polis. Anställda har kväll efter kväll tvingat de handikappade som varit uppe sent att slåss mot varandra. Gjorde de inte detta hotade skötarna med fängelse. Och fick de för sig att skvallra för sina föräldrar skulle de straffas hårt. Slagsmålen filmades av skötarna och vissa sekvenser är så brutala att vi valt att inte visa dem. Allt uppdagades när en anställds mobil kom bort och polisen tittade igenom den för att försöka identifiera ägaren. Sex anställda på institutionen har fått sparken och nu väntar rättegång. De är anklagade för att organisera ett slagsmål och skadat handikappade.